hjärtligt välkommen och till invigningen av Göteborgs internationella filmfestival, den 36:e i ordningen. Underbart att stå här framför ett fullsatt Draken. Det känns verkligen nu att festivalen äntligen sätter igång. Hjärtligt välkomna till alla här. Och jag vill också välkomna alla som sitter på Storan och på våra biografer i Skövde och Borås. De får ta del av den här invigningen via länk. Jag heter Andrea Reuter och det är en jättestor glädje och ära för mig att få vara med här under invigningen av Göteborgs filmfestival. Ikväll kommer vi att dela ut Göteborgs stora filmpris, men festivalen har ju en massa andra priser också som ni ser där borta på bordet, och de kommer förstås att delas ut i slutet av festivalen. Och det är under Dragon Awards som hålls nästa lördag den 2 februari. Och då är det Johanna Koljonen som håller i ceremonin. Så att jag tycker det är lite så trevligt att det är någon slags finlandssvensk inramning på den här festivalen här i Göteborg. Det känns väldigt nordiskt. Eller kiva, som man säger på finlandssvenska. Jag tänkte bara säga att för er som tar bilder och skriver härifrån invigningen eller då under hela festivalen på Instagram och Twitter, så är vår officiella hashtag GIF13. Men nu tycker jag att vi kör igång, och jag börjar med att välkomna upp på scen Göteborgs filmfestivals VD Mikael Felenius och den konstnärliga ledaren Marit Kapla. Och nu är det en enorm applåd som gäller. Ja, bästa publik, varmt välkomna till den 36:e Göteborg International Film Festival. Jag heter Mikael Felenius och är VD för festivalen, och hejat mig. Som ni alla vet så står ju Marit, som är vår konstnärliga ledare, styrman, kapten, chefredaktör, VD. Ni får välja själva ikväll. Vid sådana här tillfällen så ska man också passa på att tacka, tycker jag, verkligen alla som har gjort stora insatser för festivalen. Alla sponsorer skulle och borde ha tackats en och en, men då skulle vi inte ha den här kvällen av överstökad framåt midnatt, så att jag utesluter det. Däremot vill jag särskilt framhålla att vi har ett av världens största filmpriser faktiskt, och det är Dragon Awards Best Nordic Film som delas ut, som Andreas sa, nästa lördag. Det är ett filmpris på 1 miljon kronor som finansieras till hälften av Göteborgs stad och Västra Götalandsregionen, och den andra hälften av Ernström-gruppen här i Göteborg. Och vi tackar särskilt familjen Hjälte och Pontus Cornelius, VD för Ernström-gruppen. Men jag har också en nyhet att berätta ikväll. Och det är så här att mot slutet av 2013, ska jag säga, så kommer vi att lansera en egen filmsite, alltså en video on demand, där man kan ladda ner kvalitetsfilm, filmfestivalfilmer. Och till hjälp för att genomföra detta så har Postkodlotteriets kulturstiftelse finansierat det här till den största delen, och det är vi oerhört tacksamma, och jag tror att vi har några representanter från kulturstiftelsen här kväll, så vi tackar dem särskilt också. Väldigt kul. Avslutningsvis så vill jag bara nämna kort, för er som inte kom från Göteborg eller har noterat detta i denna vecka, så jag säger att det har dragits lite paralleller här mellan filmfestivalen och skeppsindustrin. Och det är ingen fel liknelse eller metafor faktiskt, för att det är så att vi drar upp det här skeppet, vinterrenoverade som man gör med alla skepp, och fixar till det. Och framförallt så lastar om det, proppfullt med film från hela världen. Och vi hissar segel och lagom till sjösättning sista veckan i januari. Och nu är det på väg. Så det är oerhört roligt att vi kan ju varje år sjösätta det här. Och om det av någon anledning skulle sjunka, så beror det inte på att vi har en dålig ekonomi, utan snarare för att det är helt proppfullt och lastat med film från hela världen. Så där har ni den. Jag skulle vilja säga några ord om horisonten. Så här års, mitt i den mörkaste delen av året, så känns det kanske som det var länge sedan man såg naturens horisont. Det vill säga den här gränsen där marken och havet möter himlen. Men det finns en annan horisont, och den kommer vi få se här inne ikväll. Och det är det gränsland där en film möter sin publik. Och precis som i naturens horisont så är det här en undflyende gräns. Det är svårt att säga var den går. Går den kanske här, vid bioduken?
Eller går den vid våra trumhinnor och hornhinnor? Eller går den någonstans här inne i hjärtat? Men det vi kan veta det är att den här horisonten kommer att siktas vid 1000 visningar under filmfestivalen 2013. Det är fler än någonsin tidigare. Och det finns två grupper som gör det möjligt att vistas i det här gränslandet eller som är förutsättningen för den här horisonten. Och det är filmskaparna som har arbetat hårt för att förmedla sin vision. Och det är den nyfikna publiken som med öppet sinne tar emot den. Och så finns det faktiskt en tredje grupp som jag skänker en extra varm tanke, den här expansiva filmfestivalen. Och det är alla som jobbar med tekniken för att spela upp alla de här filmerna. Så till alla maskinister och personal i och omkring maskinrummen och till alla er andra så säger jag, vi ses vid horisonten. Tack Mikael och Marit. Nu ska vi dela ut Göteborgs stora filmpris som består av 50 000 kronor. Och filmfestivalens smyg startade faktiskt lite förra veckan när vi hade visningar av de tre Guldbaggen-nominerade filmerna i kategorin bästa film. Och det var då Äta, sova, dö, Searching for Sugarman och Call Girl. Och publiken som var på de visningarna fick ge ett betyg till filmerna. Och den filmen som vann, som ni strax kommer att få veta vilken det är, den fick hela 4,8 av 5 möjliga. Vilket är helt otroligt och mycket välförtjänt. Och för att dela ut det priset har vi då en gång Marit Kapla, konstnärlig ledare för Göteborgs filmfestival, Birgitta Överholm, chef för näringslivsgruppen på Göteborg och Company, och Thomas Martinsson, kommunalråd med ansvar för bland annat kultur här i Göteborg. Och det är de som står bakom priset. Jag säger äntligen så är kommunstyrelsens ordförande utomlands så att jag får stå här och dela ut det här priset. Och i den här historiska salongen där man tittat på Star Wars och Ben Hur med paus och allt det här. Ibland så brukar jag som kulturnämndspolitiker få frågan vad jag tycker om olika filmer och olika scenföreställningar och sådana saker. Och det är ju alltid väldigt känsligt för det får inte vi uttala oss om egentligen. För då tycker man till det i sån här. Men då brukar jag, när det gäller film brukar jag ändå kunna säga att jag kan säga ett väldigt starkt filmminne som jag har. För det är av en annan sort. Det var när jag blev insläppt på biografen Kapan gratis genom en kontakt min mamma hade via bingon som jag jobbade på. Det var en 15-årsgräns och jag var 10 år och såg Inferno som gjordes 1980. Jag sov inte bra närmaste månaden efteråt. Det är det mest bestående filmminnet jag har i mitt liv. Sen har det varit många mer trevliga upplevelser, men det är väl det som sitter fast starkast. I Göteborgs kommunstyrelse och Göteborgs kulturnämnd är vi väldigt, väldigt glada över Göteborgs filmfestival. Det betyder väldigt mycket för göteborgarna i Göteborg, men det betyder också att Göteborgs stad syns utanför kommunens gränser och utanför landets gränser också. Det betyder mycket för konstnärer i Göteborg och i området. Och troligtvis, som alla konstformer, så betyder det någonting för samhällsdebatten och dialogen också. I alla fall en del filmer det definitivt påverkar hur vi ser på saker. Och sen är det inte alltid vi från kommunal och riksnivå är överens. Men i år, eller året som har gått, har vi varit väldigt överens om att medfinansiera digitalisering av biografer. Och det är vi väldigt stolta över att kunna göra tillsammans mellan stat, region och kommun. Och det är ett antal fasta digitaliserade system nu i Göteborg som gör att staden hänger med i tekniken. Och även någon rörlig digital version någonstans också. Under våren ska Göteborgs kommunstyrelse gå i kompetensutveckling inom filmområdet. Det kan vara roligt att veta. Vi känner att vi behöver bli ännu bättre på att se vår roll i detta. Och i det ska vi då ha ett särskilt utbildningsdag så småningom. Och där ska vi ta hjälp av Film i Väst som är en jätteviktig aktör och Gothenburg Filmstudios och Oberoende Filmares Förbund och Göteborgs Filmfestival hoppas vi också. Avslutningsvis, hur tänker vi framåt då från kommunens sida? Ja, vi försöker förbereda
kommande filmskapare genom kulturskolan. För vi har tagit ett beslut om att kulturskolan ska fortsätta utvecklas. Det finns ju massa saker man kan göra mer än musik där, som ni säkert vet om. Och då har vi tänkt rörlig bild som ett nytt område som vi satt särskilda stimulansmedel till nu för detta året och året som kommer. Så där skapar vi morgondagens filmskapare. Ja. Och med detta sagt så vill jag lämna över till Birgitta Överholm som berättar mer om priset och vem som vunnit. Tack så mycket, Thomas. Ja, det är 18:e gången vi delar ut detta filmpris, Göteborgs stora filmpris, och det är 18:e gången som jag är med och delar ut det. Jag vet inte om det är bra eller dåligt, men det är fruktansvärt roligt. Det här priset instiftade vi då för 18 år sedan, och syftet med det var att vi vill verkligen manifestera svensk film och att också Göteborgs filmfestival. Och precis som vi hörde tidigare så är det ju de tre Guldbaggenominerade filmerna, bästa film som vi har valt ut som ska tävla här. Och vi vet ju att en proffsjury har utsett Sveriges bästa film. Fast vi tycker att vi har en proffsjury här i Göteborg som har utsett vinnaren, eftersom det är publiken som har röstat. För vem vet bättre än publiken vad som är bäst på bio? Priset är på 50 000 kronor. Och jag kanske ska förtydliga att priset instiftades då för 18 år sedan av näringslivsgruppen Göteborg Company, Göteborgs stad och filmfestivalen. Och nu är det då dags att tala om vem som har fått Göteborgs stora filmpris 2013 för 2012 års bästa film. Och priset har gått till Malik Bendjelloul och filmen Searching for Sugar Man. Nu är det så att Malik är utomlands, och för att vara här och för att ta emot priset är Sofia Dahlén som är filmens svenska biografdistributör och kommer från Nonstop Entertainment. Sofia. Ja, vi på distributören Nonstop Entertainment är förstås jätteglada för vart den här filmen har tagit sig det senaste året. Men det är nog inget mot hur glad Malik Bendjelloul är. Tyvärr så är han i Los Angeles just nu. Men han ville jättegärna skicka en hälsning till oss. Han skriver att det här är kanske det mest ärofyllda av alla priser som filmen har fått. Med tanke på vilket helvete svenskt filmår det har varit. Det har kommit ut åtminstone 5 dokumentärer värda ett sånt här pris. Och då har vi inte ens kommit in på spelfilmerna. Tusen tack och heja Göteborg! Då kan jag ju förtydliga, det fattar säkert alla, att Malik är i Los Angeles för att han lobbar inför Oscar-galan, för att filmen är ju Oscar-nominerad som bästa dokumentär. Och man får ju bara hoppas att akademin har lika bra smak som göteborgarna, så att han kan ha den där lilla obetydliga guldstatuetten bredvid den fina röda draken. En sak som är lite rolig som jag upptäckte när jag kollade när en svensk film senast vann det här priset, nämligen bästa dokumentär, en Oscar för det. Och det var 1950 för dokumentären Kon-Tiki. Och ikväll ska vi ju se en Oscar-nominerad film som heter Kon-Tiki, så det känns som att liksom säcken knyts ihop här nu i Göteborg, och det båda gått inför 24 februari när Oscar-galan går av stapeln. Nu så ska vi snart få möta teamet och se filmen, men först förstås ska vi få höra invigningstalet. Och då ber jag att välkomna upp på scenen kulturministern Lena Adelsohn Liljeroth. Tack så mycket, kära vänner. Alltid roligt att vara här, och ännu roligare att jag än en gång har fått äran att inviga denna internationella filmfestival. Jag vill trycka lite extra på just ordet internationell. För det här festivalen i Göteborg är den festival i Norden som lockar flest besökare. Det är en festival som låter oss följa med på resor runt om i världen till platser vi inte visste någonting om, men som vi efteråt kommer att känna oss väldigt bekanta med. Festivalens styrka är just dess mångfald.
För var annars än på festivaler som denna kan man få se kortfilm, dokumentärer, långfilm eller lilla filmfestivalen med film för barn och unga och filmer som låter oss färdas över hela 5 kontinenter. Även svensk film står sig stark i världen. Det vet vi när vi får glädjande rapporter om alla de priser som de här olika kategorierna tar på andra filmfestivaler runt om i världen. Och jag är därtill övertygad om att den svenska modellen, filmavtalet som vi nu gått in i och som fyller 50 år i år, har bidragit till den här framgången. Och det nuvarande avtalet innehåller inte bara fler parter. Det är ett ökat tryck på jämställdhet, 50-50 gäller. Det är mer pengar och det är också bättre anpassat till publikens behov. Och utgångsläget är dessutom gott. Jag fick se tidigare idag den nya statistiken från Filminstitutet. I fjol var det 18,4 miljoner biobesök i Sverige. Den uppgång med hela 12% från 2011. Det är ett väldigt gott utgångsläge och därmed det bästa sedan slutet på 1980-talet. Men om en stund ska vi ge oss ut på äventyr. Vi ska se en riktig actionfilm. I envisa äventyrslystna nordbor som ger sig ut på havet i ledning under en ung hjälte, Thor Heyerdahl, som ville bevisa en tes. Och vad blir bättre än att det också är en true story. Men det finns också andra sorters hjältar som fångar eller som borde fånga vårt intresse. Såna som gör skillnad i det lilla. Kanske gör ett avsteg från det förutfattade. I fjol har vi uppmärksammat minnet av Raoul Wallenberg som skulle ha fyllt 100 år. Vi fortsätter att ära hans minne även i år. Men denna filmfestival som har fokus på Chile och Iran handlar också om människors kamp, om revolutioner. Nu är det 40 år sedan Pinochet-regimen tog makten i Chile. Många människor flydde därifrån, inte minst hit till Sverige. Och i det kaos som då uppstod så spelade den svenska ambassadören Harald Edelstam en viktig roll. Också en hjälte. I år skulle han ha fyllt 100 år. Det kommer också att uppmärksammas på olika sätt, även av regeringen. Men nu är det dags att återgå till äventyret. Så låt festivalen börja. Tack för mig. Tack Lena. Då ska jag för tredje gången gilt be Marit Kappla, konstnärlig ledare för Göteborgs filmfestival. Nu vet alla vem du är. Tillbaka upp på scenen. Och så vill jag också välkomna regissören Roy Andersson och teamet bakom Kon-Tiki. Nu ska jag lite lunta här så det helt blir rätt. Det är regissörerna Joakim Rönning och Espen Sandberg, producenten Åge Åberge och skådespelarna Paul Sverre Hagen, Gustav Skarsgård och Jakob Oftebro. Ja, vi ska prata lite om det vi ska få se här de kommande 2 timmar och 4 minuterna ungefär. Och hemskt välkommen till er allihop. Vi börjar lite med Kon-Tiki-teamet. Jag har en fråga här till Joakim Rönning och Espen Sandberg, ni som har regisserat filmen. Där är ni. 6 män på 1 flotte i 2 timmar. Hur gör man det intressant att titta på? Flera av dem. Thor skrev en bok om det som sålde i 50 miljoner exemplarer. Så vi visste att det var en publik där ute. Thor gjorde en film, en dokumentär, som sålde 17 miljoner biljetter. Men den koncentrerade sig väldigt mycket om det vetenskapliga. Så vi hade lyst till att lave och visa drama. Det som hände när de måtte lägga ifrån sig dokumentärkameran. Ja. Och nu är filmen Kon-Tiki nominerad till en Oscar i kategorin bästa icke-engelskspråkiga film. Värt en applåd. Vad
Vad vet ni nu om hur det är att vara Oscars nominerad som ni inte visste förut? Det det betyder är att filmen kommer ut i hela världen. För oss som regissörer så är det ju en dröm som går i uppfyllelse. Vi började göra film när vi var 10 år gamla sammen. Så vi har på måte alltid drömt om detta här och det att vi får lov till att vara med på något sånt. Vi var också Golden Globe nominerade som den första norska filmen någonsin, så vi har fått blivit vaccinerade mot den här kändis starstrucken. Ska jag fråga, vända mig till Paul Sverre Valheim Hagen som spelar Thor Heyerdahl. Du har ju satt dig in i hans karaktär och hans personliga egenskaper. Vad tror du är hemligheten varför som gjorde att han lyckades med det här vansinniga projektet? Ja, det är ju ett gott spørsmål. Jag tror det är många grunder. Thor var ju en man med en väldigt stark vilje, det må jag väl säga. Han var också ett väldigt PR-talent som gjorde att han liksom kunde nå ut på den måten som Espen fortæller om. Men jag tror dypest sett för Thor så tror jag han hade trodde eller følte att han hade ett kall, alltså. Och hvis man har ett kall i livet så blir man ju, då får man en väldigt stark drift, jag tror han hade det. Och nu vänder jag mig till Gustav Skarsgård som spelar den enda svenska besättningen. Ska jag översätta vad de har sagt nu? Du spelar Bengt Danielsson, en mångsidig man. Han var etnograf och författare bland annat. Han gjorde mycket. Du har sagt, har jag läst, att han skiljer sig från de flesta andra rollfigurer som du har spelat genom att han var en riktigt glad prick. Ja, det är sant. Ja, det var den stora utmaningen att försöka vara så lycklig som möjligt. Han sammanfattade hela den här strapatsen genom att säga att det var den skönaste semester han varit på. 101 dagar på Stilla havet. Han hade med sig 73 böcker och läste 72 av dem. Det var det som grämde honom mest, att han inte hann läsa klart den sista. Så han var någon riktig göttis som bara låg där och läste böcker. Liksom. Så att, nej, det var en utmaning i sig att bara försöka må så bra som möjligt. Hur förberedde du dig på något? Nej, jag liksom tränade, jag drack ingen alkohol, jag mediterade, allt sådär som det står över att man ska göra för att må bra. Det funkar. Underbart. Så det gjorde jag och det var, jag kan också liksom sammanfatta det hela lite som Bengt också gjorde, att det var en av de skönaste semestrarna jag har varit på den här filminspelningen. Härligt. Jag vill önska Kon-Tiki-teamet all lycka på resan, inte minst över Atlanten då, till inför Oscarsgalan. Och nu vänder jag mig till dig, Roy Andersson, vår hedersordförande. Vill du stå här vid bordet kanske, eller? Jag kan ta den mikrofonen. Man känner sig bättre. Ja. Det här är ju ändå ett femårsjubileum. Det här är den femte festivalen som du är hedersordförande för, vilket vi är jätteglada för. Och som innebär att vi har det här privilegiet i år och få visa en scen ur din kommande långfilm. Så jag lämnar ordet till dig. Varsågod. Tack. Oj, jag ska visa en scen ur den här kommande filmen som jag har gjort tillsammans med mitt fantastiska team som är här ikväll. Och vi har jobbat i 2 år och vi har 1 år kvar. Vi räknar med att ha den i festivalen i Cannes 2014. Vi räknar med att den är med i huvudtävlingen och vi räknar med att den får en guldpalm. Filmen är inspelad i Stockholm i studio och filmen är egentligen nutid, men själva scenen är en återblick till 40-talet. Men innan vi kör filmen så vill jag säga ett vackert ord. Och det ordet står för någonting som jag tycker kanske är det vackraste i tillvaron. Ordet är omtanke. Jag tror alla har känt, bemött omtanke av våra föräldrar, morföräldrar och barn och så vidare. Men omtanken om de som inte står oss allra närmast, den är mindre vanlig idag kan man säga. Den är inte riktigt kommersiell, den gesten. Omtanken är
enkelriktad energi som vill annan väl utan att få någonting tillbaka. Jag är så glad att jag har sett under det här året som har gått efter förra festivalen att jag såg ett program med tv som visade hur en grupp svenska läkare och sköterskor åkte till Etiopien som volontärer för att operera fattiga barn med gomspalt eller harmyntet som man säger. Har man barn till en fattig man i Etiopien eller familj i Etiopien och föds med harmyntet så kan man säga att det blir livslång utanförskap. Det var fantastiskt att se när de här barnen som hade blivit opererade fick titta på sig själva i spegeln. De känner inte igen sig själva. För det är groteskt innan man blir opererad så ser man ganska grotesk ut. Och de tittar på sig själva storögda och tänkte, tänk om jag kommer att se ut som alla andra barn så småningom. Det är så vackert. Jag menar att detta är skönhet. Det är detta som är den rena sanna skönheten. Det var likadant efter Tjernobylolyckan i Ukraina, Vitryssland där. Tog en kommun i Sverige hand om barn ifrån den här regionen som hade varit utsatta för traumat och fick äta upp sig och vila upp sig. Och då upptäckte personalen att de hade väldigt dåliga tänder. Då var det en grupp tandläkare som erbjöd sig att avstå en vecka från sin semester och lagade dessa tänder gratis. Fantastiskt. Nu ska jag avsluta med att nämna ett exempel på hur jag har blivit bemött med den här omtanken. Faktiskt av Göteborgs stad. När jag var 6, 7, 8 år gammal så var jag i samma situation som många andra barn där jag bodde och min bror och så vidare. Vi hade inget ställe att åka till på somrarna. Vi hade inget sommarställe och vi hade svårt att komma. Våra föräldrar jobbade och det var ju bara en eller två veckors semester på den tiden. Då ordnade Göteborgs stad så att vi fick åka gratis tåg ut till Askim som är kanske den finaste badplatsen i Göteborg på den tiden åtminstone. Varje dag, hela sommaren, gratis tåg fram och tillbaka. När vi kom ut så var det badvakter. Jag tror det var tjejer framförallt i studenter eller tjejer i övre gymnasieåldern som vaktade, alltså hade uppsikt över oss. De såg till att vi fick simundervisning. Inte nog med det. Mitt på dagen så körde de ut stora mjölkspänner av den typen som man såg på mjölkpallarna utan på landsvägarna, på bondgårdarna förr i tiden. Och vi fick våra medhavda muggar fyllda med sval mjölk. Inte nog med det. Vi fick dessutom en kummindoftande bulle. Vad vackert. Vilken omtanke. Inte nog med det. Det vackraste var nog detta att vi som bodde mer än gång av stånd ifrån stationen. Vi fick 2 poletter som gällde för spårvagn. Så att vi kunde åka gratis spårvagn från stationen hem. Och en polett som gällde för spårvagn tillbaka till stationen nästa dag. Storslaget. Jag vill härmed tacka Göteborg för den här gesten. Och och jag vill då härmed också tillägna den scen ni ska få se nu. Göteborg, stad. Oj, vad torr i munnen man blev med. Men jag kanske inte bara tillägna utan kanske till och med skänka scenen så småningom om den har gått på marknaden. Så att ni kan göra vad de vill med den. Om ni tycker att den är värd det. Men det är en film som passar Göteborg tycker jag. Så vi kör den nu då får vi se. Ja. Tack så hemskt mycket. Thank you.